Nej men hej och eh, god dag på dig! Det här blir en liten kort eh, inspelning bara som är eh, tanke att visa hur du gör när du använder prekompilatorerna Less och SAS. På ett eh, smidigt sätt. Det absolut smidigaste sättet som, som eh, jag känner till. Vi börjar från början. Här är en webbsida. Korsig och Göta vad fin den är. Eh, den ser ut på det här sättet. Om vi tittar på HTML-koden så finns det ingen som helst koppling till någon stilmall på den här sidan. Jag vill ändra det och jag vill använda mig av en preprocessor för att göra stilmall på den här sidan. Vi börjar från början. Vi, kan ta den, vi tar den ena. Vi har ju LESS och så, så väljer jag på. Vi tar och börjar med LESS. Okej. Okay. Utan att lämna Visual Studio någonsin. Vi går till Extensions. Här är några extensions som jag har installerade. Inga av dem har med några prekompilatorer att göra. Jag söker efter en prekompilator som heter icless. Där har vi den. På, den. på det sättet ser ikonen ut. Den heter icless och den är gjord av Mr. Crowl. Den installerar jag. Dumdumdumdum -dum -dum -dum. och där är den färdig. Nu har jag icless installerat. Om jag vill använda LESS i mitt projekt så tar vi och helt enkelt skapar oss en ny fil. Eh, vad ska vi kalla den? Stil... Stil...punkt och efternamnet på filen är LESS. Det är det viktiga. Att döpa den till LESS i efternamn. Därför att när vi har någonting med LESS i efternamnet då vet pluginet Autoless att det här är en less-fil. Jag tar då och klistrar in lite färdig kod som är tillverkad enligt less. Här till exempel har jag variabeln with och variabeln height som är variabeln with, plus, plus lite grann. Jag kan väl göra dem lite större. Sådär. Så på det sättet. Nu har jag då använt less. I den här filen. Vi ser vilka filer vi har. stil.less finns det här. Nu utan att ha gjort någonting. Jag trycker på spara på min läsfil. Kablam. I bakgrunden så har Autoläs sett till att kompilerat min läsfil till en stilmall. Jag kan nu ändra saker i den här. Låt oss säga att bredden på den här grejen ska vara... Dra till med... 389 stycken pixlar bred och bredden ska vara... Ja, någonting annat. 80 pixlar bredare. Eh, ser att den är osparad. Så fort jag trycker på spara-knappen så kompileras en ny stilmall upp. Och jag får den uppdaterade versionen av den här stilmallen. Så... På det sättet funkar Easy less. Easy less, Jag behöver ingen, ingen koala, inget externt program överhuvudtaget. än. jag behöver är IC in installerat i Visual Studio Code och så blir saker och ting bra. Okej, okay, okay. vi lämnar LES-träsket. Vi kan väl titta på hur sidan ser ut förresten. Då får vi ena importera den här läsfilen. Den kallar vi till stil.less. Och så tittar vi på sidan och mycket stil.less. Ligger den på fel ställe? Stil... Ja ah, just det. Ja. Jag ändrade ju ingenting som gör någon som helst skillnad på den här sidan. I alla fall på det sättet använder jag less. På ett mycket, mycket smart sätt. Vi kommer till SAS. Och i SAS-världen så finns det ett plugin som heter... Vi kan väl söka på SAS bara helt enkelt. Och det jag får upp är ett plugin som heter Live SAS Compiler. Den är gjord av Glenn Marks. Inte den andra som är deprecated. Utan den här som är gjord av Glenn Marks. Live SAS Compiler heter den. Jag trycker på install-knappen. Färdigt är den. Jag har precis som med Les, så har jag inget annat installerat, inget annat konfigurerat. Jag kan ta bort mina gamla läsfiler. för nu är det ju faktiskt inte läs vi ska greja med. okej. jag vill använda mig av SAS. Så jag tar och gör mig en ny fil. Jag kallar den för stilien.sess. Som du säkert har märkt så LÄSS skriver man ju på ett visst sätt. Eh, vad det gäller SAS så finns det två stycken skrivsätt vi kan använda oss av. Det ena skrivsättet som heter SAS, eh, där använder vi inga simkolon och eh, måsvingar. Det brukar man ofta inte använda faktiskt. Man använder vanlig CSS som betyder att du har med måsvingar och eh, semikolon i slutet på raderna. Ungefär som om det var CSS som du skrev. Och Anledningen till det är helt enkelt att jag och många med mig tycker att det är så trevligt med måsvingarna och se vad saker och ting börjar och slutar någonstans. Okidoki! Jag önskar så gärna att skriva lite sass i den här filen. Så jag har gjort mig en fil som heter stiligen.sss. Klistrar in lite stilmall här. Den definierar upp en liten fondstack och en liten färg. Vi har ingenting annat här. När jag sparar den här filen händer ingenting. Längst ner har det dykt upp en knapp i VS Code. Där det står Watch SAS på. Den knappen trycker jag på. Den knappen vi har den där nere. Watch SAS står det längst ner i den där. Jag kan göra en pil också. Watch SAS trycker jag på. Den ser då till att kolla om det finns någon förändring i någon SAS-fil. I det här fallet till exempel hade vi en SAS-fil och det fanns ingen CSS-fil genererad. Så då sätter den igång och gör det. Jag kan nu titta på stiligen.css som har blivit eh, fixad av vårt eh, SAS-pluginet. Eh, Stiligen. Ja det var det jag ville ha. Så jag tar väl och eh, importerar den stilmallen. Stiligen.css. Sparar min fil och eh, kikar. Nu ser den ut på det där sättet webbsidan. Hoppar tillbaka till min SAS-fil och kom på att jag vill ju faktiskt ha komma. Ett rem i fondstorleken. Pluginet ligger och kollar hela tiden om det är någonting som händer med min SAS-fil. När jag nu sparar min SAS-fil sätter den här igång att kompilera om den och jag kan nu se i SAS-filen att den har slått igen och kollar på webbsidan så har jag ett mindre typsnitt. Så de två pluginsen som behövs för att eh, göra det här på ett mycket smidigt sätt är att eh, utan att du någonsin behöver lämna VS Code så installerar du Easyless om det är less som du har tänkt göra uppgiften i. Eller Sass Compiler om det är så att du vill göra uppgiften i eh, SAS. Så Easyless eller Live SAS Compiler är det enda du behöver ha installerat för att kunna skriva CSS-kod på ett smart sätt. Det fanns ju andra sätt som man kunde använda mer för. och andra sätt som var okej okay att använda för. Men med dessa pluginsen i VS Code så behöver du aldrig tänka på eh, vad det är för något. Du behöver aldrig lämna Wisher Studio Code för att har allting en lösas så alltså, är det bara installera det pluginet som motsvarar den prekompilatorn som du har lust att använda och sen flyger det på bra. Eh, det var allt jag ville säga i den här lilla kortisen så tack för mig! Hej på svejs!